Ja, här hade vi ju vanligtvis delat ut guldmicken, men nu blev det ju ingenting med det. Nej, det blev det ju inte. Och därför så ska jag faktiskt bjuda på en liten sak till dig, Emma. Vadå? Jag har skrivit en låt till dig som handlar om hur mycket jag älskar dig och så vidare och så vidare. Men gud! Och ja, jag har tagit in en cellist. För det är där jag la mina kulturpengar, stödpengar. Okej. Okay. Sån är jag. Ja, och nu är det någon glad artist i bakgrunden som sjunger. Jag vill börja med att säga Emma, tack för att du varit med ikväll. Fan vad bra du är. Fan vad fin du är. Jag vill också tacka alla lyssnare. Emma, det är min låt, ja. Och tittare. Jag vill tacka juryn. Jag vill tacka bildproducenten som valt bra bilder. Jag behöver inte tacka bildproducenten. Nej. Nu tror jag du har glömt någon. Jag gissar. Jag vill tacka Nya, Sara, Miss Li och Hovet, Evelina som fixar håret, Tove, Stoke, Love, Junior och Briella, Rebecca, Fiona och Daniela. Är det ingen annan du vill tacka till exempel? Oskar, tacka Miriam, Brian, Try Friday, Kasper, min mäklare, så jag har någonstans att bo, Ann-Sofie, Hoyles och alla andra som hon har glömt bort att nämna. Jag vill tacka Victor Lexell. Vem var det med? Lexell. In med lite panflöjt nu, panflöjt solo. Nej, stopp. Det ska inte vara någon jävla panf. Ge mig panen. Nej, men Emma. Nu kan du gå. Tack så mycket. Kristoffer, det behöver hon. Emma. Det är fint med panflöjt.